Mitt namn är Susanne Ankarkrona. Jag kommer från Sverige, men jag är halvdansk, så därför så kan jag tala lite dansk. Och jag driver ett firma som heter Equipe Saddles. Vi säljer sadlar med tillbehör, och det har vi gjort i snart 20 år. Ett italienskt firma som laver de här sadlar. Han gjorde kvalitetssadlar från Italien, som vi säger på svenska. Och dem är vi väldigt glada för, och vi har en fantastisk kontakt med firmaet i Italien. Så vi är med och påverkar lite vad de laver. Och nu är jag i Danmark vid Springakademiet. Och vi har ett samarbete. Har cirka 20-25 ryttare där rider med vår sadel. Och det är vi väldigt glada för, att de kan lide vår sadel. Anledningen till att vi är här i Danmark är ju naturligtvis för att jag är halvdansk. Men fordi, og jeg kan lide Danmark, men vi burmer også for de danske ryttere, de unge ryttere. Altså, vi kan godt lide, og vi synes, det er meget interessant med de unge ryttere, både i Sverige og i Danmark. Så det her oplæg, som Springakademiet har med de unge ryttere, og vi tager dem fra grunden af med gode instruktører, og godt samarbejde med flere andre aktører, som dyrlæger og terapeuter i forskellige slags, er også en rigtig god idé. Så vi er meget glade for at få lov at være her på Springakademiet og hjælpe rytterne med deres sadler. For det er vigtigt, at de har en god sadel. Sidder de godt, så har de en god virkning på hesten, og så bliver samarbejdet med hesten bedre.